Hej och välkomna allihop. Vi är tagna med storm allihop, eller hur Loffe? Vilket gensvar. Vi är jätteglada och jättetacksamma att ni allihop har valt att komma till oss ikväll. Och det är vår första stora sommarkonsert på stora scenen. Måste de som inte var på Lundell igår, eller? Ja, ni har i alla fall kommit på rätt ställe idag. Vi är väl anständiga människor. Absolut. Hörrni, vi har allihop väntat på det här. Tobbe, som jag kallar honom, Pugg för er, har denna sommar återvänt till oss. Och har tagit med sig en mycket spännande sammansättning. Vi är allihop nyfikna på vad det ska bli. Så vi välkomnar dem helt enkelt. Varsågoda. Tack ska ni ha. Jag ska egentligen inte tala den här, men jag kommer att sitta i det här skramlet här bakom. Så att det enda ni hör av mig nu, det är verbalt, det är det här. Jag skulle bara tala om att den här kolossalt flotta mattan som mina trummor står på, det är lite en äkta persisk matta. Så det är ståndsmässigt här. Och den är sponsrad av, vad heter det där stället? Det där Reaktion imorgon. Aktion, Smågården. Ja, Smågården. Ja. Jag är sponsrad av Smågården. Smågården, jo. Ja, det är en jävla fin ställe. Hej, hej Lennart. Ja. Och de har erotiska Hallå. Bilder där som de auktionerar ut imorgon, så det kan vara spännande på en sån byrå. Ja, förlåt. Och ursäkta att jag avbryter det. Det var en parentes bara. Ja. Och nu kommer nog Pugg att sköta resten av det här antagligen. Ja, det var... Ja, det är ju faktiskt så här att vi spelade in ett par plattor 1969 och 1970, vi tre. Ulf som står längst bort, han var inte med då. Jag tror inte ens han var född. Var du det? Fyra år, ja han var med. Ja, han var med. Sen skildes vi i olika vägar. Joje flydde till USA och blev storstjärna där. Bland en massa känna band. Tister. Det där är Joje. Janne, han började i underhållningsbranschen, tv, reklamfilm och seriösa filmer också. Ja, vad skrattar du av? Är Yngve Frey till exempel? Ja, så är det. Så att vi skildes, våra vägar skildes och det blev aldrig av att vi spelade ut tillsammans. Men för ett halvår sedan då så träffades jag och Janne på samma gig som heter. Gig, det betyder alltså framträdande. Och där ifrågasatte vi varför vi inte har spelat tillsammans. Då gör vi det, sa Janne. Och så ringde vi till Joje här. Han sa, vad kul. Jättekul. Ring en basist bara, kan jag få spela gitarr? Då ringde vi Uffe som står längst bort där. Uffe heter han just det, numera. Ulf. Ja, mycket snack, men nu börjar vi. Vi börjar faktiskt med den allra första låten på den första plattan. Ja, det är det. Som heter Love, Love, Love. Thank you.
en sak och lämna mig hemma. Det är löften som man gav var bara snack, tick tack och snack. Jag kan ge dig dörren upp till, får den i kolen och sillen i din. Tisdag på torsdag, fredag på jul. I'm gonna give you love, love, love. För den dagen som var för en förgård, den dagen svek du mig till killen kallad Don Juan. Du såg på mig som om jag vore gas och kallade mig för slas. Men nu när killen åter är på jakt så vill jag säga att jag kan skänka dig dubbel upp till. Får en rekord, en sin idé. Tisdag och torsdag, fredag på jul. I'm gonna give you love, love. Jag kan skänka dig dubbel upp till. Får en rekord, en sin idé. Tisdag och torsdag, fredag på jul. I'm gonna give you love. Ja, det är en fantastisk grej för oss att få spela tillsammans, jag lovar det. Det är många som har frågat mig, vilka är det du spelar med nu? Ja, vi spelar med Jöva Denius och Ulf Jansson och Janne Loffe Karlsson. Janne Loffe Karlsson, vad spelar han för någonting? Det har han sagt, skrammel. Trombon, brukar jag säga. Vad sa du, vägglus? Vägglus. Ska vi fortsätta här? Ja. En söt historia till från första plattan som kort och gott heter Andersson. Jag sov på dig, Andersson.
Ja, det är så här att vi kommer även att spela några låtar som vi inte spelade in ifrån lite andra perioder. Åtminstone i närheten där. Sen kommer jag att spela själv några låtar som är lite mera nyskrivna. Men den här är inte så väldigt långt efter den här låten som kommer nu. Den är från 1972 tror jag. Sen när jag är riktigt med på week, så ska jag med.
på 70-talet och gör det fortfarande. Nu ska vi spela en betydligt mer nyskriven sak. Den är faktiskt utgiven 1999. Kommer du från Lidingö eller? Nej, jag pratar som man gör numera. Alla ska ju prata om tjocka i numera. Det är ju modernt liksom. På Lidingö så säger på fåglarna pip. Har du lyssnat på P1? Där pratar alla om tjocka i. De kom från Lidingö. Ja. Jag säger om 2006 istället för 2006. Wow. Det. Då är man hipp. Ljud. Här är en ganska seriös sak som heter Dinosaurie. Tack så mycket. Det här kan bli en lång, härlig, skön kväll. Vi hoppas att ni har det bra där, att ni inte fryser. Fryser ni?
inte än. Jag har märkt att det blåser lite grann från havet så här. Men jag hoppas att det kan ni kanske stå ut med. Det hade ju varit värre om det hade spöregnat och åskat och varit kallt. Nu frågar jag så här. Är det några här ikväll som har motorcykel? En, två. Det var inte många. Där har jag en till. Tre. Lyssna noga nu. Det här handlar faktiskt om en hoj, en kvinna och en man och en vacker sommar. Bästa jag vet. Vi tar min nötta strata, ett stycke trasigt trä i en dåres hand. Asfalten blir härlig och het. Spårljus, öppnas och spårljus ger de fria dagen i. Blåljus, ser du med blåljus? Se bara kan du inte kryssa förbi. Hippies tills det är slut. Röjus finns inga röjus. De har väl dött så på ladda och skjut. Vi tar din motorkussi med 200 blås och drar ner till kusten. Sommaren är bäst när jag vet. Rätt genom bibelbältet just under bingoland. Där livet ligger öde. Asfalten ligger härlig och het. Sommaren är det bästa jag vet. Småljus, eldas och småljus är de fria gånger i by. Blåljus, ser du och blåljus? Se bara kan du inte kryssa förbi. Blåljus, där är en blåljus. Hippies tills de tar slut. Rödljus finns inga rödljus. De har väl dött så ladda och skjut. Tack så mycket. Jag ser jävla bra med killarna så jag hänger av med guran här. Får ju skämmas när man står i det här sällskapet. Nej då. Nej då, för fan. Jag hänger med. Fan. Tillsammans, ja. Alltså en är så tålig.
jag sa tre, jag sa fyra. Jag släckte mig väl, kan betala min hyra. Och det är skönt, och det är härligt, och det är toppen, för det glömde kvar din tok. Och din sparbanksbok. Man borde ha tränat lite grann inför det här. Oj, det kommer en pall. Får jag presentera Palle? Nej då, P.O. Han sköter djuret här på scenen. Vi har vår turnéledare också, Werner Tönnesen, som står där. Han hjälper oss med allt möjligt. Ni anar inte. Fantastisk tillgång för oss. Vi har en man som står och gör ljudet där ute. Hobby. Han gör ett fantastiskt jobb här också. Nu går grabbarna här, jag undrar varför. Då vill att jag ska spela gitarr. Och då ska jag passa på att göra några låtar som de här killarna aldrig har hört talas om ens. Men jag misstänker att det finns en del av er som har hört talas om dem. Det är från en annan era. Det är en rainrock-eran som jag kallade för i början 1973. Thank you.
souvenir. Dingalingalena som 15 år sa det stopp, vet du var det blir? Om jag gör precis som jag vill att jag ska, det blir skönst för grejen idag. Flickan försvann som var min igår utan min stopp och tydande spår. Inga, linga, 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 lena, vem lärde dig att leka bra? Inga, linga, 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 lena, och tänker du på mig idag? Jag söker mig till plugget ner vid Getingen där jag tror att tågård finns. Jag stannar i kanter av skolgården när det ringer och alla går hem. Ah, dingalingalena som är 15 år går förbi mig och jag säger hej. Ah, jag vill ju bara fråga om hon minns igår och att hon är min hemliga tjej. Men hon drar förbi som om jag vore loft. Har hon dras mot ett nytt äventyr. Inga, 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 lena, vet mamma vad som för sig går. Inga, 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 lena, vet pappa vad du tar och får. Inga, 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 lena, vet mamma vad som för sig går. Inga, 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 lena, vet pappa vad du tar och får. Jag har många goda och fina minnen ifrån turnéerna med Rainrock. Det var ju så här att vi spreds ju vi tre då. Jag fortsatte ju spela rock'n'roll ut på turné. I folkparker överallt där. Det var förfärligt slitigt ibland och det var förfärligt roligt och det var förfärligt sammansvetsande. Vi höll på i alla fall i 5 år och spelade året runt i stort sett. Vi kom på en del låtar som faktiskt folk frågar efter fortfarande idag. One more.
Hej, gång till. Vad gjorde hon, sa ni? Röja! Är ni inte med? Ja! Det här kan ni, hälften av er kan den här raden. För det är just den här raden som folk har hängt upp sig på. Vad menar du med det då? Tripp och braja, vad är det för något? Janne Karlsson. Vet du det? Vet du det? Jag har inte en aning om det. Ja, där, nu, får ni ta över här. Den här raden, för jag vågar inte sjunga dem längre. Jag är ju familjefar, jag har ju en liten son på 5 år, jag har lite äldre söner också. Jag kan inte sitta här och sjunga om Tripp och Braja, inte. Det kan ni göra. Ja, där satt de allihop och tände Tripp och Braja. Wow, en gång till. Ja, där satt de allihop och tände på mig Tripp och Braja. Så förbannad att hårt fan de kommer hit och tar oss ner igen. Jag skulle kunna sitta här hela kvällen, men jag längtar efter mina kompisar. Vi hade ju faktiskt ett väldigt fantastiskt möte och ett fantastiskt kompisgäng här på Gotland. För, det är 16 år sedan. Det är 16 år sedan. Hade jag fått ett barn då hade jag fått köpa moped den idag. Alltså. Det är fantastiskt. 16 år sedan så träffades jag och Micke Rickfors och några stycken till. Och Micke hade den här idén att du... Ja, man skulle kunna sätta ihop lite musiker och lite grejer och göra schyssta artister och göra... Schysst grejer, va? Ja, det tycker jag var jättebra. Jag har också tänkt det, sa jag, men det är bra att du kom på idén. Vilka ska vara med då? Ja, du gjorde upp en hel lista så här. Oj... Vad mycket bra musiker och låtskrivare det finns i det här landet, alltså. Det är ju någonting alls rent fantastiskt. Men en del föll ur och en del tackar nej. En del tackar ja och en del passade alldeles utmärkt. Magnus Lindberg passade fantastiskt bra. Ja. Och Göran Lagerberg som hade spelat i Tages och spelat mycket annat också. Så vi bildade en grupp. Det vill säga att Werner går rakt över scenen. Ja, tack så mycket, honungsvatten. Ja, det är lite så här, vi har repat 3 dagar i sträck så min hand ser lite så där, men det gör ingenting. Jag tänker stå på tills det spricker. Werner, du är inte någonting särskilt med dig, tycker jag. Du har någonting som inte jag känner för någon annan. Och det smakar så gott. Det smakar honung och ingefära. Var var vi någonstans? Jo, förlåt. Nej, jag har den här fina, vet du. Nej, men nej. Så är du. Micke bodde ju på en gård som heter Grymlings. Och vi tyckte att ska vi heta någonting så ska vi nämna oss efter gården Grymlings. Så vi gjorde det, vi kallade oss för Grymlings. Och vi spelade in, vi höll på några veckor, det var en fantastisk sommar. Det var ungefär som den här sommaren som är nu, fast det var lite mer blandat, det regnade faktiskt då. En helt otrolig sommar, mycket romantiskt och vi hade familjerna med oss. Det var helt underbart där på Ekstra där i Grymlingsgården. Micke Leander, en lokal
ljud- och inspelningshjälte. Kom dit och hjälpte oss och spelade vi in några låtar. Bland annat den här då. Får se om jag kan det, jag vet inte om jag kommer ihåg hela. Du har ett sätt som jag inte har. Du har en blick som dröjer sig kvar. Var om en säger ja eller nej, sätter mitt liv, mitt bästa för dig. Och sen då? Är någon som kan hjälpa mig? Du har ett sätt som jag inte har. Du har en blick som dröjer sig kvar. Var om man säger ja eller nej, sätter mitt liv, mitt bästa för dig. Skuggorna ljuger och går förbi, möter sitt eget tyranni. De kan du glömma, lyssna på mig. Sätter mitt allt, mitt bästa för dig. Spel vi kan spela för de som tror på den. Men finns det en med lite solidaritet? Går dagen att leva, natten att sova. Hur är det sen då? Inte igen. Tyranni finns inte. Det heter svenska, det heter tyranni. Tyranneri, det är någon slags... ja, jag vet inte vad. Jag kommer faktiskt inte på hur det var. Peter, hjälp dig nu. Jag har sovit en orolig sömn, jagad av tanken du har ingen vän. Jag har förloran i mig, sätter mitt allt, mitt bästa för dig. Turen har ordnat allt jag vill ha, men kan det bita att spara till vad? Det får vara någon sorts ängel i mig, sätter mitt slant, min sista för dig. En kärleken spel vi kan spela för de som tror på den. Men finns det en med lite solidaritet? Går dagen att leva, natten att sova. Det var minnen det. Nu tänkte jag faktiskt att jag skulle få bjuda upp en man på scenen som har stått här tidigare på scenen, och det är Jojje Wadenius. Han,
Han har också ett par saker att framföra som jag tycker är helt fantastiska. Jag tror att ni också kommer att tycka det. Väcker minnen. Ja, det går ju under rubriken Pugg 69 det här. Och även om Pugg naturligtvis var en av de viktiga grejerna som hände 69, så var det en del andra grejer som hände då också. Vi hade en grupp som hette Made in Sweden. Jag spelade med Cornelis och allt möjligt sånt där. Kul grejer. Men så skrev jag också några barnlåtar, så gjorde jag en platta med dem. Jag tänkte ta och köra ett par av de här. Idag är det skönt, fint överallt, lagom grönt och lite kallt. Vinden blåser i nordväst, i hagen står en skruttig häst. Ja, allting skulle vara kul ifall jag inte var så ful. Den är röda, står rakt ut, och näsan pekar uppåt som en strut. Och fräknar har jag 1 miljon, och kinder som en kaliko. Jag liknar faktiskt mest av allt en get, fast mamma säger att jag är det sötaste hon vet. Ögonen är små och skumma, och magen som en bongotrumma. Håret som en risig kvast, och jag svajar som en mast. Jag lovar att jag är det fulaste som finns, fast mamma kallar mig sin lille prins. Små, men tårna långa, och tänder har jag alldeles för många. Och ögonbrynen står på snedden, men munnen går på andra ledden. Ja, jag ser ut så in i Norden, och ändå tänk, är jag bäst på jorden. Tack så mycket. Jag ska ta en till, en liten kort en. Och det var så att jag åkte strax efter den här tiden, så åkte jag till Amerika och hade liksom ingen tanke på att de här barnvisorna hade gjort någonting hemma i Sverige. Så när jag kom tillbaka i början på 90-talet, spelade en jazzgig på Färsing i Stockholm, så stod det helt plötsligt någon enveten typ ute i publiken och sa: "Hur lirar någon barnvisa?" Jaskig så här, 11:30. Jag tänkte, oj, det är väldigt mycket öl som går åt här tidigare. Men här då, lirar en barnvisa. Han gav sig inte. Och så började grabbarna i bandet, som kunde vara mina ungar hela gänget, och började säga: "Åh, lirar en barnvisa." Ja. Och då kunde jag liksom bara 2 låtar. Jag kunde bara texten på 2 låtar då, för jag hade inte tänkt på de här låtarna på så länge. Och det hör också till saken att när jag då sjöng den här låten, så stod halva publiken och sjöng med. Och det var ju liksom en stor överraskning för mig. Det var en ännu större överraskning för min norska fru, som var med och som överhuvudtaget inte hade hört talas om de här grejerna. För jag hade aldrig nämnt det överhuvudtaget. Så hon kom fram efteråt och sa att om det var några andra hemligheter jag ville tala om då också, så kunde jag ju ta det på en gång. Hur som helst, den här låten går så här. Da ba da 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 da. Jag tror aldrig jag blivit så glad som en dag när jag hittade en mask i en ask. Och själv så heter jag Valle, men masken den fick heta Kalle. Jag döpte den som bara katten i vanligt vatten led.
ni svarte, jag tänkte dig ska jag dressera, så du kan göra mycket mera än bara ligga platt på marken. Vi kunde ordna maskcirkus i parken. Du kunde dansa på ett snöre och springa baklänges med huvudet före. En liten hatt kunde du ha med vikta brätten och var bra. Och kullerbyttor är ju inte svårt ifall man inte slår för hårt, för då så ramlar man pladask tillbaka i sin lilla ask. Tack ska ni ha. Hjärtligt tack. Nu ska vi se om vi kan lura upp resten av gänget här. Hur går det, Anna? Har du nyktrat till? Tack så mycket, Joar Denius. Fantastiskt bra. Jag kunde varenda ord, faktiskt. Den här då? Just det. Jag är långsint, jag är som lågutbildad man. Hon hade aldrig känt draget i en acceleration. Hon hade aldrig fått smaken av en medelklass som lågutbildad man. Jag är fin, jag är fin, jag är lång och fin. Mina händer kan bygga en bro i Berlin. Jag är sett, jag är trygg som en eldertid. Vill inte trängas med någon annan i någon annans maskin. Jag
någon till annan. Jag spanade i blaskan, var männen från Bannington. Vid en med sina läppar har en medelklass lång till annan. Jag spanade i burken, rösten från Göteborg. Ville ha guldsyna av en medelklass lång till annan. Här kommer en riktig 1970-are. Keep your feet back.
Ja, ni är en helt fantastisk, underbar publik. Tack så mycket. Det är en stor ära för oss att få stå på scenen här i Varvsholm och få spela för er. Denna fantastiska kväll. Det känns... Ja, man får så här gåshud, faktiskt. Nu. Vad sa du? Ja, men då är vi utbyter artigheter. Jag tycker vi utbyter lite artigheter. Jag ska buga med fel, till exempel. Hur är det, Janne? Du, Janne Karlsson, vad ska han spela för någonting? Jag bokar en plats till sagan.
Jag frågar vad du gjorde och du svarar så sant jag står här, att du hade ditt jobb vid järnvägen. Och skön, gick du inte ens när. Så ta pipan ur käften din hår. Surabajan, varför är du så råa? Surabajan, varför älskar jag dig så? Surabajan, men varför är jag inte glad? Du har i mitt hjärta. Underbara barnvisor också. Werner Tönnesen, våra turnéledare. Ulf Jansson på bas.
fantastiska publiken! Applådera er själva nu! Vår sista låt. Jo. Vi ska spela någonting som verkligen händer just nu. Tack så mycket för kväll. Ni har varit fantastiska. Vi älskar er allihopa. Kyssar och kramar. Peace, love and happiness. Här kommer natten.
Tack så mycket, tack så mycket. Fantastiskt kväll. Tack så mycket. Oh yeah, Uffe, gärna. Lånade du mig att du skulle läsa några dikter ikväll? Jag har en! Du har en dikt, okej. Okay. Johansson, vill du köpa en halv gris? Nej, vad fan ska med halv gris? Den ramlar ju bara kul. Det gick bra. Jo, det var jättebra. Jag har en annan då. Jag har två fler. Två kärringar satt på parksoffan, så säger den ena kärringen så här: jaha, snart är winter och ingen wedding sommar har vi haft. Va? Jo, jag sa snart är det winter och ingen wedding sommar har vi haft. Va? Jag sa snart är det winter och ingen wedding sommar har vi haft. Vad ska det med sommarhatt? Det är ju snart winter. Thank you.
En till. Låt. Ja, det var mycket romantik här idag. Bättre än Ludde. Ludde. Ulf. Ulf. Tycker jag. Tack så mycket. Jag ska hälsa Ulf. Det kommer bli vansinnigt. Jag kommer säga, rör inte min publik. Jag har faktiskt en låt som handlar om en kille som heter Bosse. Nämligen. Visa någon bo heter den här. Fantastiskt! Se ja! Hej! Hej!
Tack så mycket.